میوه‌ها و مواد غذایی. Frukter och livsmedel. Frukter och livsmedel. من یک توت فرنگی دارم. Jag har en jordgubbe. Jag har en jordgubbe. من یک کیوی و یک خربزه دارم. Jag har en kiwi och en melon. Jag har en kiwi och en melon. من یک پرتقال و یک گریپ فروت دارم. Jag har en apelsin och en grapefrukt. Jag har en apelsin och en grapefrukt. من یک سیب و یک انبه دارم. Jag har ett äpple och en mango. Jag har ett äpple och en mango. من یک موز و یک آناناس دارم. Jag har en banan och en ananas. Jag har en banan och en ananas. من سالاد میوه درست می کنم. Jag gör en fruktsallad. Jag gör en fruktsallad. من نان توست می خورم. Jag äter ett rostat bröd. Jag äter ett rostat bröd. من نان توست با کره می خورم. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör. من نان توست با کره و مربا می خورم. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. Jag äter ett rostat bröd med smör och marmelad. من ساندویچ می خورم. Jag äter en smörgås. Jag äter en smörgås. من ساندویچ با مارگارین می خورم. Jag äter en smörgås med margarin. Jag äter en smörgås med margarin. من ساندویچ با مارگارین و گوجه فرنگی می خورم. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Jag äter en smörgås med margarin och tomat. Ma, nan va berenj lazem darim. Vi behöver bröd och ris. Vi behöver bröd och ris. Ma, mahi va steak lazem darim. Vi behöver fisk och biffar. Vi behöver fisk och biffar. Ma pizza va spaghetti lazem darim. Vi behöver pizza och spaghetti. Vi behöver pizza och spaghetti. Digar che chiz lazem darim? Vad behöver vi mer? Vad behöver vi mer? ما برای سوپ هویج و گوجه فرنگی لازم داریم. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Supermarket kojast. Var finns en stormarknad? Var finns en stormarknad?